Hej tittare och välkommen till denna video där jag ska spela igenom ett spel som heter Sly Spy. Det här är ursprungligen ett arkadspel som släpptes under 80-talet av Data East som inte längre finns kvar. Och det här spelet upptäckte jag när jag tittade på Nintendo eShop när jag gick igenom nya spel som lanserades. Och det märks tydligt att Sly Spy har tagit inspirationer från James Bond-filmerna. Så nu får vi se en sekvens här där man ska, där USAs president blivit kidnappad. Och i spelet så spelar man en agent som ska rädda den här presidenten. Jag höll på nyligen och justerade lite på. Vad ser jag nu? Gjorde lite inställningar på ljudet här. Se här. Så vi säger 007 här. För det är ju tydlig. Han är ju väl uppenbarligen baserad på James Bond. Omkring där Timothy Dalton var den som spelade rollen vid den när spelet släpptes. Så. Det finns obegränsat med continuous i spel, så jag kan spela hur länge jag vill. Så, nu får vi veta var skurkan håller på någonting. Faktiskt är det ett roligt spel om man gillar James Bond, så det här är det närmaste spelet som inte är en officiell Bond-licens. Man skulle tycka att det här är ett James Bond-spel, men det är det inte. Det borde vara slut på den här banan snart, för det kommer en bil i slutet. Hur många sitter i den där bilen, eller? Det är ett rätt kort spel, men den är väldigt rolig tycker jag. Och den här har faktiskt en häftig boss som påminner om en berömd skurk som jag kommer att prata sen om. Ja, ni borde verkligen gå på en diet ni. Thank you.
Ja, vem har släppt lös hundarna? Titta här. Aj då, där dog jag. Han liknar faktiskt Jaws. Om ni ser skylten där ovanför så står det Bad Dudes. Det var ett annat spel som Data East gav ut. De gav ut många så här arkadspel. Synd att de inte längre finns kvar. Det finns så många andra företag som jag minns förr. Som man såg på omslaget om som Midway, Acclaim och ja, väldigt många. Borde snart få Golden Gun. För man samlar man tillräckligt poäng så får man en Golden Gun och den dödar alla fiender med en träff och aj där. Ah, där dog jag. Man dör väldigt lätt i det här spelet. Ja, så ska jag. Så är bossen här tigrar, herregud.
herregud. Hur många tigrar har vi egentligen? Aj, aj, aj. Ja, man ska hoppa ner här. Ta väl så många continues vi kan. Så trycker vi här igen. Hur många gånger jag har dött nu? Jag har inte hållit koll på det. Ja, det här känns mer som de har hämtat idén från Älskade spion där Strongbury har kapat ubåtar. Det känner jag igen, för jag har sett de här filmerna så många gånger. Så. Men jag kommer inte ihåg något om tigrar i Bond-filmerna. Det här måste vara någonting de har kommit på själva. Ah, ja. Han är ju en par... Honom har man ju tagit inspirationer från Oddjob i Goldfinger. Ja, en ytterligare bana som utspelas under vatten. Och den här dykaren som jag nämnde tidigare som var boss, han är ju väl uppenbarligen tagit inspiration från den där dykaren som Bond slåss i filmen Ur dödlig synvinkel. Känns det som uppenbarligt de har tagit. Bara att de har ändrat dräkten som är vit i filmen. Här är den gul istället. Ja, det blir många hajar att se upp. Ja, där är den där dykaren igen.
Ah, han tog mig. Oj, de är svåra att undvika med missilerna. Bra. Så var den slutförd. Det är en liten lustig detalj jag undrat här. Vad är det där för något? Det ser ut som en robot som saknar ett huvud. Vet inte riktigt vad det kan vara för anspelning för något. Vad kan det vara? Terminator eller? Det var jag gissar. Upp hit. Det är rätt lustigt att det här spelet har många likheter med James Bond-filmen och det är konstigt att jag har inte kan inte komma på att det här spelet har någonsin blivit stämd av filmbolaget. Den har ju väldigt många likheter, så... Eller så var väl de inte så intresserade, så insatta. Som andra företag brukar göra, som man gjorde med till exempel Guyana Sisters, tror jag den heter, som hade många likheter med Super Mario Brothers som ledde till stämning när den släpptes till Commodore 64. Det är rätt billigt spel att köpa på Nintendo Switch för de som är intresserade. Okej, nästa. Ja, den där Jaws-liknande figuren. Det är inte lätt. Åh. Och så är den här Oddjob-liknande. Och så är vi nära slutet här. Oj, det där märkte jag inte. För jag vet att man har ju kvar sin pistol, men här hade den inte det. Ja, så har den här agenten räddat USA från ondskan. Och så kommer eftertexterna här. Slice by, ett roligt spel för de som gillar James Bond-filmerna. Finns att köpa på Nintendo Switch.
Så det var allt för den här gången då. Så tackar jag. Ja, vi ska väl titta kanske på eftertexterna. Nej, den är slut. Jag tackar alla tittare för visat intresse och vi ses på återseende. Hej då!